Idag ska vi ut och fiska abborre, men när vi åkte ut här så var det väldigt mycket betesfisk på ekoloden, så vi har med oss lite strömminghäcklar, så ska vi se om vi kan få upp någonting. Stor fisk igen. De är väldigt bleka, så jag trodde nästan först det var en gös när jag fick på den. Vilket hugg! Alltså det kändes som en gädda, ett sånt hugg var det. Det var typ som en, alltså hade det varit en strömming hade den lätt vägt 5 hektar. Nu har vi en redig gris. Har jag en stinger. Får fina borrar. 2 kast i rad, 2 kast i rad. Låt mig också kasta då. Det här är en stor fisk. För er som inte vet hur en strömminghäckla ser ut, så ser den ut så här. Det är en bit lina med 5 krokar på, och så är det lite så här flash och lite pärlor och sånt. Sen har man ett sänke längst ner, en tyngd. Och sen så bara släpper man ner det. Och sen är det väldigt viktigt att man har så här fin utrustning när man fiskar strömming. Och vi använder våra abborrespön, som i detta fallet är ett Jasei-spö och en Shimano-rulle. Så det är bara att sänka ner. 2 stycken fick jag. Ska ni få se hur fula munnar de har. De kan typ äta upp asstora grejer fast de är så små fiskar. Det är bara ner på en... De börjar vid 3-4 meter, så det är bara ner och sen så hugger det liksom. Typ. Ja. Där! Nej, han nafsade bara. Nu är det fisk. Nu har vi en redig gris. Ja, den var stor. Jag har en. Ja, en stor fick jag. Vi är så snälla mot oss, vi släpper i dem igen. Nu. Oj, oj, oj. Nu har vi många på här. Jag fick 2. Har du ännu fler eller? Jag vet inte. Är det tungt då? Oj! Oj! 4 stycken. Plus 2. Fjäll överallt! Hade du det? Ja. Jag tyckte jag hade ett och så lyfte jag jiggen och sen så högg den en gång till. Den var inte liten kan jag säga. Nu är vi framme på abborrstället här och jag slängde ut och det tog inte många ryck innan jag satte en abborre. Nu har jag en. Det här området ger alltid fisk alltså. Abborren. Ja, det var en abborre i alla fall. Vad blek han var. Kolla vad han har svalt den. Vad kör du med för färg, Filip? Jag kör med, ja, ser ut som en löja typ. Trigger X Minnow Paddle. Ja, med min ett vet bra. 21 grams huvud. Första kastet. Jag kör 18 gram så. Väldigt bleka var de. De har inte mycket färg på sig här. Vilket hugg! Alltså det kändes som en gädda, ett sånt hugg var det. Det var typ som en, alltså hade det varit en strömming hade den lätt vägt 5 hektar. Det var ett abborre stim på ekolodet där och så bara satte jag på en vertikaljigg och så skickade jag rakt ner på stimmet. Och det tog inte lång tid innan den small en borre, så hade jag tappade en innan jag fick den. Köra i den och så se om stimmet faktiskt kvar här nere, så se om det hugger fler. Nere på 4 meter är någon fisk. Nu är det ett stort stim där. Ja, vi har hur mycket fisk som helst här nere nu. Min liksom hann ju inte ner. Nej, den var också fin. Jag använder den här jiggen nu och den funkade, men jag ska testa en grön en gång och se om de går än hårdare på den. Jag högde en abborre här. Var det på stingkroken du precis knöt i, va? Ja. Ja, jag ser. Det är ju faktiskt en rätt fin abborre. Ja. Exakt 40 centimeter. De har inga iglar på sig, så verkar som de rör på sig rätt mycket. Vi har sett på ekolodet så att de har åkt runt väldigt mycket i vattnet. De är väldigt bleka här i havet. Så jag trodde nästan först det var en gös när jag fick på den. Det är gös. Jag vet inte vad det är. Det är gösheadshakes, det är gös. Jag tog en twin-tail stormjigg och så bara vevade jag in den. Så är det något stort som har huggt.
Antingen en gädda eller så är Jag det vet inte vad det är. något. Alltså det känns inte som en gädda, gör det inte. Det här är, jag vet inte vad det är. Antingen en felkrokad fisk eller så kan det vara typ en brax som är felkrokat. Nej, jag tror faktiskt det är något. Jag tror det är en fisk. Ja, jag vet att det är en fisk, men jag tror att det är en konstig fisk. Hade det varit en gädda grön Den hade rusat jättesnabbt då. Jag vill inte bara tappa den innan man får se den, det är ju så surt. Du ser att den är en sån här stor fisk med. Nu måste jag se den, nu måste jag se den. En gädda. Fan. Vad besviken man kan bli. Men nej, jag tycker den var för lugn liksom. Ja, jag med. Kom då. Jag släppte den. Det här var betet. Ja, funkar även på gädda. Jaha, mycket bra på gädda. Stor fisk igen. Jag hoppas inte en gädda den här gången då. Det är det. Vi åkte till en ny grynna och hann inte fiska mer än 5 minuter innan Filip fastnade. Och nu fick jag på den här fisken. Det är en gädda, va? Ja. Den luktar strömming. Den var ju inte så tjock i alla fall. Nu! Abborrarna är helt galna här. Det här är också en bättre fisk. Nej, det kändes större. Men den var ju inte helt fel. Och det är stingerkroken som gör det. Hade jag inte haft stingen på den så hade jag nog inte fått den. De är lite petiga så att jag knöt på en stinger och nu krokar jag dem. En liten trekrok. Perfekt. Får en fina borrar. Jag känner liksom det är djupt där, sen blir grunt, sen blir djupt. Jag vet, det är en grundtopp här och abborrarna verkar stå omkring den eller precis på den typ. Det brukar hugga när man är precis på. Du behöver inte kasta alls långt. Det var lite trögt så kameramannen tog ett kast också, så fick jag på en gös på 5,24. Det var väl okej. Ska vi ta och mäta den, se hur lång den är. Där. 82. 82 då. Nej, det var en stor abborre. Ja, det var ingen abborre, va? Eller? Jo, det är nog en stor abborre. Jag ska slänga i den bara. Nu kom det en gädda och bet av min jigg. Så jag blev av med den. Så nu ska jag visa hur man riggar nu. Kör en jiggskalle i. Jag kör med ett 14 grams huvud för att vi fiskar lite djupare. Så man har koll på betet och känner allt. Så nu har jag kört i huvudet och eftersom de är lite pilliga så föredrar jag att köra en liten stinger. Lite längre bak här vid paddan. Så då kör jag flocarbon och helt enkelt knyter den i huvudöglan här och i kroken. Det är en VMC-krok jag kör med. Så mäta ut lite snabbt bara. Så där någonting. Så drar vi åt där. Aj, inte kroka mig själv. Så har jag en stinger. Jag vill bara sätta i den här. Det är bra med de här jiggarna att de kommer i såna här förpackningar så är luktmedel i. Så de luktar typ äckligt, men det är bra för fisken för det hugger väldigt bra på dem. Då tar vi och åker till nästa ställe. Nu är vi ute i skärgården så är det väldigt viktigt att ha ett sjökort på ekolodet. För att det är rätt mycket grund och sånt som man kan köra på annars. Så det borde ni tänka på om ni ska ut i skärgården och fiska. Ja, jag satt den. Det är rätt stora huvudskak. Den var inte stor. Men den högg bra. Så släpper vi den här borren. Fin fisk. 2 kast i rad, 2 kast i rad. Låt mig också kasta då. Det är en stor fisk.
Ja, verkligen. Ja. Den här är stor. Nej, den var fin. Den var ju större än den förra. Kolla vilka inga färger den hade. Den var ju faktiskt rätt fin. Ljus och fin. Han var ju skaplig. Fiskar med ett BFT Microwave. Man kommer rätt långt med de här spöna i med öglorna. Och man blir pricksäker också. Det har varit lite svårt fiske idag. Men vi har lyckats få lite abborre, men de riktigt stora, de har inte varit på hugget. Vi har inte hittat dem riktigt. Men jag tycker ändå att det har varit en rolig dag. Med lite andra arter än bara den vi var ute efter, så det har varit kul. Prenumerera gärna på Kanal Gratis YouTube-kanal och följ oss på Instagram och Facebook. Länk finns i beskrivningen. Hej då, ta en stor möt sen.